Hej allihop och välkomna till en video. Min video nyss sabbades. För att minnet tog slut. Så nu kör vi. Trodde det video. Så nu kör vi. Vi ska helt enkelt få det så ett glas, helt vanligt glas. Så ska jag hälla i lite water och så ska vattnet försvinna. Och som vanligt kommer jag avslöja hemligheterna. Då ska jag bara se så att vattnet försvinner. Det är så att jag tar upp det med handen vattnet. Så. Borta. Och där är hemligheten. Tvättsvamp. Man bara lägger ner den där och så kan man lägga lite vatten också. Och försvinner. Det sugs in i tvättsvampen. Du valt med det. Hoppas ni gillar videon. Likea, kommentera och prenumerera så ses vi i nästa video. Hejdå!